Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens serier av Fernbass här på min YouTube-kanal. Vill du prenumerera på min YouTube-kanal, då är det bara att du klickar på prenumerera-knappen. Och sen glöm inte bort att klicka på ringklockan. Nu tänkte jag att vi ska hoppa in i Fernbassen och köra. Vi har något ljud också. Så. Nu ska vi se. Stanna. Så.
oj. Det står trafikljuset. Ciao, ich hoffe, ich bin hier richtig. Ja, das kann ich sehen. Dankeschön. Grüezi, hier mein Ticket. Nu ska vi se om vi där är någonstans. Ja, das ist doch nicht mehr. Du hast mir echt das falsche Ticket gebucht. Guten Tag. Fahren Sie in meine Richtung? Sehr freundlich. Moin. Das geht. Bitte schön. Auf geht's.
i kurvan den här gången. Thank you.
blåsa rött igen. Så. Då var vi framme. Jajamensan, tyckte du om det du satt och tittade på, då kan du klicka upp en tumme upp. Och tycker inte du om den här videon, då trycker du en tumme ner. Eller så kan du leta upp mig på Instagram och följa mig på Instagram. Nu tänkte jag ta och tacka för mig och sen hörs vi och sen på återseende. Bye bye.